Hej, välkomna till Sällskapsord HD i Fortsätt så. Och vi är hit till Eldin Volcano och gjorde en sån här trial då, en trial of light kanske det heter. Och så fick vi Någonting earrings, fire shield earrings. Så idag ska vi utforska Volcano Summit då, som det kallas. Vi är ju kanske inte i vulkanen, men eller jo, det är vi typ, det är ju lava här och grejer, så ja. Vi är i vulkanen helt enkelt och ska hitta Din's Flame måste det vara. Så yes, vi ska se, vad kan vi göra här? Vi kan ta en Amber Relic. Vi kan döda en Fire Keys. Kan vi göra något lite roligare kanske? Jag tänker att vi borde kunna typ göra så här. Det är lite för långt bort tror jag. Det känns inte som vi kan göra någonting just här, så vi sticker någon annanstans. Om vi kollar kartan, vi kom ju här liksom, vi kommer härifrån, från Eldin Volcano då. Så vi borde väl kunna gå uppåt, antar jag. Åt det här hållet. Ja, varför inte? Vi droppar ner. Wow! Lite såna här choo-choos. Spännande. Okej, det var inte så farligt egentligen, men det verkar inte finnas så mycket grejer här egentligen. Ska vi gå hitåt kanske? Den här vägen leder ju ut någonstans. Ja, det vill bara ta en väg egentligen. Vi prövar denna. Det är säkert fint. Vi har lite vatten, vi har fjärilar där uppe. Vad är det här nere då? Inte så jättemycket. Oh, vänta. Jag tror vi kan ta våra klarshots här, va? Nej. Kanske här? Igenom här? Nej, det går inte. Här kan vi gräva lite. Lite hjärtan. Behöver vi väl egentligen inte, men... är det något bättre? Nej, inte här heller, eller? Ja, lite rupees. Varför inte? Varför inte? Kom igen. Så ja. Vattenfallet, har jag någonting bakom? Nej, det brukar vara det ibland i tv-spel, men inte just här, nej. Men då kan vi ju inte göra så jättemycket, eller? Vi kan ju inte göra så. Och vi kan inte göra så. Hej, vi kan inte komma upp dit på något sätt, eller? Nej. Hej, vi prövar den andra vägen då. Så får vi hoppas att... oh shit! Lite sådana här. Så ja. Så får jag hoppas att... att det finns någonting här. Wow. Tjena, Gorko. Oh, hey. We meet again. How have you been, bud? I rumbled over here because I heard someone had spotted some goddess cubes in the area. I've got a hunch they may be down in that direction. But this flaming wall of fire is blocking me the way. I wish there was something we could do to put out these flames. Master, I have information for you. With the enhanced capabilities of your sword, you are now able to use your dowsing ability to find goddess cubes. I have taken the liberty of registering goddess cubes as dowsing targets. Please use this ability as you deem necessary. Intressant. Vad händer om vi använder den då? Där ska det finnas en. Åt det hållet. Spännande. Vad står det här då? Quench my thirst to clear your path. Quench your thirst. Ska vi hälla vatten där då på något sätt? Det verkar ju så, men... jag vet inte riktigt hur. Har du något mer att säga, eller? Quench my thirst? That reminds me. If you head back out of here and turn right, you will end up outside. I found a spring there. Let me tell you, bud, that water was delicious. No idea how you would bring it in here, though. I doubt those weird-looking frog beasts would carry it for you. Got any ideas? Alltså, jag har ju en idé. I så fall. Och det är ju att använda
En bottle. Ja, men kom igen. Vi behöver inte slåss mot dem. Vi sticker. För jag tror vi har... Ja, vi kanske tar en tom. Jo, visst, vi har två tomma. Vi tar lite vatten då. You got some water. Yeah. Då prövar vi att helt enkelt släcka törsten hos... Nej, men sluta nu. Så. Hos den här grodan då. Det borde ju faktiskt inte vara svårare än så. Då ska vi se. Water. Och juice. Härligt. Åh, nej. Hey, the flames are out. Now we can get through here. Japp, men... Det ser ut som att vi behöver lite mer vatten. I alla fall där. Vad säger du om det? More flames. This is starting to burn me up. Hate to ask you this, but... But could you do the fire extinguisher routine again? Absolut, det får jag väl göra då. Har vi något roligt här eller? Förutom rupees? Troligtvis inte. Vi borde dock kunna fånga allt sånt här, jag menar. De kan inte riktigt fly någonstans. Vi är ju i en grotta. Kom hit med dig. Nej, vi skiter i den. Finns det någon mer här eller? Ett hål. Hjärtan. Ja, det kan vi strunta i. Men vi har bomber där av någon anledning. Jag förstår inte riktigt varför. Åh, vi måste hälla vattnet här. Eller vad? Vad är grejen? jag vet inte, men vi får gå och hämta lite mer vatten i alla fall. Åh, myra. Kom igen. Ah, men skojar du eller? Dog den? Dör den sig själv eller vad? Jag vet inte. Känns nästan så. Ah, men kom igen. Jag glömmer den helt enkelt. Vi går och fyller på våra flaskor i alla fall. Vi kan ju fylla båda två. Det kan nog... Ja, det kan nog behövas liksom. Så där kanske. Borde vara tillräckligt mycket vatten. För ett tag i alla fall. Kan ju släcka lite bränder liksom. Då dodgar vi honom och så sticker vi. Då ska vi se. Vi prövar väl att... ja, gör så här då. Då hamnar vi här. Nu kanske vi kan... Ja, precis. Vi kan ju hälla ner vattnet här. Ljus. Ja, det där är smart. Det där är riktigt smart. Hey, nice work, bud. Now we are getting somewhere. Jajamän. Det gör vi. Vi kan toppa ner här. Jo, det kunde vi visst. Gött. Kan jag fånga dem här igen? Nej. Ja, men hur byter jag? Så. Kom hit med er. Så ja. Jag vet inte om vi behöver sådana egentligen, men det är väl lika bra, tänker jag. Nu ska vi se. Här behöver vi mycket vatten, ser det ut som. Och du är här igen, ja. Do you see this, bud? Talk about intriguing. We're definitely off the map here. This does not feel like goddess cube stuff to me. I bet there's something super important hidden around here. All I can say is that is a big frog with a big thirst. I do not think the amount of water one of your little bottles can hold is going to cut it this time. You will have to have a big container to hold the water needed for this job. Got anything like that? And speaking of which, where are you going to get all the water? I gotta say, I'm pretty much stumped. Alltså jag tänker spontant bara på typ den här Water Dragon Basin typ, eller vad den heter. Det var ju typ ett badkar. Men jag vet inte om vi får låna den för henne. Kan vi göra så här eller? Kan vi? Kan man göra så? Verkar inte så. Jag vet inte hur de vill att man ska få de där rupeesarna. Vad är det här då? Bara en liten bänk eller något, jag vet inte. Jaha. Vi kan savea här, men behöver vi knappast. Jaha. Vad gör vi då? Vänta, Fi vill säga någonting. Master Link, I detect no water in the immediate vicinity. Of course, you will need a large basin to proceed past the impediment, but you will also need water. I recommend you start with that task.
Alltså jag ser vad vi kan göra. Vi kan ju kanske göra någonting här eller? Det är ju öppet här nog. Finns det någon? Eller vi kanske kan. Oh, det där är smart. Det där är smart, säger jag bara. Vi kan göra så här. Jag vet inte om det finns något vatten här dock, men om vi har tur kanske. Det ser inte ut som det, men vi kan ju döda det i alla fall. Det där var ju inte särskilt smart, men vi spanar här uppe igen så det är perfekt. Okej, nu tar vi fram skölden. Kom igen då. Såja, easy peasy. Easy peasy. Ah, en goddess cube. Det var inte riktigt det jag behövde, men ja, det är väl lika bra att ta den när vi ändå är här. Så där skickar vi upp den till himlen. Oh, vad är det här då? En guld... grej typ. Fast det var bara 3 rupees. Ja, ja, det var väl 11, antar jag. Men, jaha. Ja, vi sticker väl till... Eller, vänta, vatten behöver vi först, sa hon. Jag antar att... Ja, hur ska vi få tag på så mycket vatten egentligen? Det känns ju smidigast att bara gå till... ja... Alltså, den här liksom... Det här stället. Wow! Tjena. Well, look who we have here. You still looking for a friend? Of course, I'm on the hunt for treasure. Heard there was some fancy ruins out this way. So here I am. Believe it or not, I haven't found a thing. Got any information for me? Want to know? You know something? Spill it. We're friends, right? What? There's some fire blocking your path? Why don't you just pour some water on it and move on? You need how much water? Whoa, I get it. So the water we got here is not enough, right? You know, I hear the little water we got here is fed by some far-off water source called Lake Floria. Somebody of mine went hunting for treasure in Farron Woods, and he told me he used the waterways there to find his way back home. He tells me Lake Floria was just about the biggest lake you could imagine, but if you checked it out, there'd be enough water there to solve your dilemma. I report, Master Link. I recommend following the Mogmas' advice and returning to Lake Floria. I also have some advice pertinent to the situation. It concerns a method for transporting water from the lake. I suggest you visit the Water Dragon. I conjecture that you can transport a large volume of water using the water basin that the previously injured Water Dragon recuperated in. Would you like me to analyze previous data and register the vessel as a dousing target? Absolute. Master, I have completed registering the Water Dragon's vessel as a dousing target. Gött. Då så. Då sticker vi väl till det stället då. Jag ska hämta min amiibo. Så där, då ska vi se hur man nu gjorde det här. Use amiibo. Please tap an amiibo accessory, yep. Så där. Do you wish to return to the sky? Absolut. Nu ska vi upp till... ja, upp. Vi ska ju upp och sen ner till... ja, Farron Woods då. Så vi ska se om vi kan ta oss dit i den gröna sån här strålen så. Vi kan väl använda den här... ja, den här... som vi kallar den. Portal är det ju inte riktigt, men... boosten kanske? Ja, varför inte? Ja, tittar vi nästan redan framme. Ja, det är suveränt. Det är suveränt. Ja. Ja, jag har missat några videos som ni kanske har märkt. Men... ja, det är sånt som kommer hända liksom. Det är inte alltid lätt. Jag går ju på hockey också. Ja, går och kollar på hockey i klacken liksom. Så, som ni kanske vet om ni har följt med ett tag. Så... det blir att rösten tar lite stryk. Så är det. Nu ska vi se. Vart vill vi hamna nu? Vi vill hamna i... ja, Lake Floria då antar jag. Yes. Då ska vi se. Då är vi här.
Jag antar att vi sticker mot, ja, det här stället då. Ja, behöver knappast en sån. Det är åt det här hållet. Har du något att påpeka eller? Hallå? Kan vi prata? The place was just perfectly peaceful for the longest time. Then weirdo people like you started showing up. On top of that, scary fish have been terrorizing the water. Our water. All this commotion has made it impossible for me to get any shut-eye. Det låter ju inte så trevligt. Men vi... Oj, vi tar oss... Ja, vi tar väl oss bort till... The Water Dragon. Borde vara här någonstans. Vi ska se om vi kan göra en sån här. Woo! Är vi här nu eller? Nej, det ser inte ut så va? Ja, det är åt det här hållet. Jag är inte helt ute och cyklar. Det är ju bra. Jag är ute och simmar dock. Kan man ju säga. Nu ska vi se, nu är vi här. Hallå eller? Thanks to you, the water dragon has made a complete recovery. Many thanks. Many thanks, many thanks. Härligt. Då ska vi se. Vattendraken. Kan du hjälpa mig eller? Ah, it's you. Tell me, are you mastering the power that dwells within your sword? Oh, you wish to borrow my water basin. Very well. I have recovered, and I have no intention of having to soak in it again soon. Be gone with it. It's yours to use as you please. To transport the water dragon's basin to the volcano, you will need to enlist the service of that transport robot. Shall I send word to him? Not that guy. Ja, men visst, gör det. Understood, master. I will call him at once. Undrar vad som skulle hända om man inte valde Kalim där. Det är lite intressant. Troligtvis hade det hänt ändå, liksom. På något sätt, men... ja, här är han i alla fall. Mistress Fee, bzzzt. My deep apologies for keeping you waiting. Let's see here. This cargo looks very heavy, but it's well within my payload tolerances. Bzzzt. Master Shortpants, watch carefully while I demonstrate what a real hero looks like. Bzzzt. Okej då. As usual, vrt, I shall await you in the skies above. Yep. Det får du ju jättegärna göra. Men vi behöver fortfarande vatten. Master, your task here is complete for the moment. We should return to the sky so that we can set course for the volcano. Okej. Då gör vi så. För vi kan väl inte säga någonting till dig, eller? Return the basin to me when you finish with it. There is no rush though. It's yours to do as you please. Okej. Då gör vi så här igen då. Vi använder Amiibon. Det är ganska smidigt med den här Amiibon alltså. Ganska dumt att han var låst bakom en Amiibo, men ja, det är en bra funktion så. Så det är ju gött. Då åker vi upp igen. Då borde vi hamna hos roboten då, eller? Jag tror det. Jajamän, där är han. Men som sagt, vi har fortfarande ingen vatten, så jag vet inte riktigt hur det här kommer bli, men vi tar oss bort till Eldin Volcano, så får vi se vad som händer. Troligtvis kanske vi kan få lite vatten där nere. Jag vet inte, det fanns ju ändå ett vattenfall, så kanske kan vi liksom, ja, få lite vatten från det stället. Jag vet inte. Samtidigt sa de sa ju att man inte kunde det. Så... ja, vi får se. Nu ska vi se. Är vi framme då, eller? Kan väl droppa snart, kanske. Typ nu. Kom igen. Ja, men det måste väl räcka, eller? Så ja. Zzt! This is the entrance to the volcano. I better get there before Master Shortpants. Master Shortpants? Vem tror han snackar med, alltså? Ingen respekt. Nu ska vi se. Wow. Det här ställde coolt ändå, alltså. Eldin Volcano. Jaha. Känns som vi är lite på fel ställe, eller? What's going on, birds? I almost blew a rotor trying to slow myself during that descent. Zrupt. Anyway,
This is where you wanted the water, right? What? The summit? Why didn't you say so from the start, Bzzurt? I don't want to carry this thing back to the sky. It's heavy, Bzzurt! Uh-oh. Vi har... sällskap. This place is swarming with monsters. Vroom. I bust up enemies like a junkyard wrecker. Zit. Too bad I've got my my mitts full with this basin. Bzz. Hey, Master Shortpants. Since we came all this way, let's play a little game called Protect the Robot. Bzzurt. Here's how it works. I'll follow you up the volcano, Bzzurt, and you gotta make sure nothing touches me. Got it? Good. Your job is simple, Bzzurt. You make none of these monsters lay a claw on me. Not one claw. Hmm. Det kanske blir lite svårt, men jag har ändå en pilbåge, så borde inte vara för svårt. Sköt jag hans pil precis? Jag tror det. Ah, ja, där fick han. Ta väl honom också. Boom. Ja, vad är den snabbaste vägen upp egentligen? Antar att det är hitåt. Kan få någonting här. Lite pilar, varför inte? Okej, okay, så de här måste vi nog skjuta. Så ja, även dig. Boom. Nu ser jag inte så mycket fiender just här liksom, så vi gör så här. Vi flyger över. Bzz, wait for me. Vad är det då? Ja, men du är ju här, bro. Oh. I'm in trouble over here. Hurry up and help me. Ajajaj, I need help now. Ja. Zrrt. Det där var lite oturligt. Malfunction. Zrrt. Two zrrt damage. I'm detecting malfunctions within the robot. I recommend repairing it and trying again. Do better this time. Zrrt. Okej, okej. Okej, så de vi har dödat är ändå besegrade. Det är väl bra, antar jag. Men ja, det var lite lite oturligt här att det stod någon här nere. Det hade man inte riktigt kunnat tänka sig. Ja, nu fick vi honom. Det borde ju inte vara några fler just här, eller? Jag tror inte det. Vi sticker vidare bara. Se en snubbe där uppe. Men ska vi kunna ta hand om honom? Är det hit då vi ska, eller? Jag tror det. Det här stället är så himla märkligt, alltså. Jag höll på här jättelänge med... Nej, men skojar du, eller? Jag höll på här jättelänge med... Ja, med den här Trial of Light-grejen. Are you going to handle those or what? Absolut. You got an arrow. You can reuse it with your own bow, so there's no reason to let it go to waste. Det var inte första pilen jag fick, men ja, skitsamma. Han är in trouble. Aha, shit. Är det någon som skjuter honom där uppe, eller? Ja, men bro, vad ska jag göra då? Jag kan ju inte riktigt... Vad är han? Ja, jag såg ju inte ens han, så... Det där var ju lite dumt också, kanske, men... det är bara att försöka igen. Okej, nu ser jag... Ja, det är två stycken till och med. Inte konstigt att han... att han dog. Så fick vi ett hjärta där med. Härligt. Är du efter mig, eller? Jajamän, det är du. Perfekt. Då ska vi se nu. Nu har vi lite folk här uppe. Ja. Ta väl hand om dem direkt. Jajamän. Aj. Okej. Okay. Spännande. Men kom igen nu. Så, bomber. Det var inte helt genomtänkt, kanske. Vi ska se nu. Ska vi skjuta honom, kanske? Boom. Det borde väl bara vara att springa över hit nu, eller? Jag kan inte tänka mig att vi har missat någon fiende. Här har vi en fiende. Wait for me. Vad är du då? Där uppe är du. Eller där nere är du, antar jag. Jaha. Ska du... Nej, han kommer nog. Wait for me. Kom då. Okej, nu ska vi se. Kan vi göra så här, eller? Headshot. Ser han inte mig? Är han dum, eller?
vi går fram. Så himla stark är han inte. Kom igen då. Åh, vi fick honom. Gött. Oh. Det där är farligt alltså. Så där. Nu har jag för mig att man bara sprang upp här. Det var något sånt dumt. Bort med er. Så jag höll på att slå honom, men ja, jag slog honom, men han klarade sig ändå. Gött. Vi hoppar över hit då. Då ska vi se. Ah shit. Borde ta hand om de här direkt. Kom ut med dig. Så ja. Kan vi skjuta honom också? Ah, men det är ju suveränt. Det är ju suveränt. Då borde det, ja, det kan ju vara någon mer fin där. Typ här borta. Jajamän. Kom hit med dig. Boom. Där fick han. En där nere med, den är sneaky. Riktigt, oh, en guld. En guld. Och två sådana. What? Det där känns väldigt rare, alltså att man får två sådana på raken. Eller så är de så här speciella de två, av någon anledning. Jag vet inte. Kan ju vara så, men ja, det känns väldigt skumt alltså att få två golden skulls. Ja, vi klättrar upp då. Så där, vänta lite bara. Okej, då kör vi igen. Men jag tror att det börjar bli dags att avsluta, men ja, vi går väl ändå upp med den här, tänker jag. Vi är ändå ganska nära nu, tänker jag, så vi kör på. Kom igen nu. Jag vet inte riktigt vad som är strategin på den här. Oh. Ja, det där var ingen bra strategi, så mycket kan jag säga. Men nu kanske inte har någon sköld. Precis. Då tror jag vi har honom. Kom igen då. Kom igen då. Wow, det där var en fin dodge. Okej, det där var inte en lika fin dodge. Men kom igen nu. Upp. Kom igen. Så ja. Hoppa. Nej, Det där var inte mitt finaste ögonblick. Men vi fick honom i alla fall. Så vi sticker vidare. Då ska vi se, har vi någon. Nej, inga fina här va. Det tror jag inte. Här finns ju lite vatten, men jag tror inte att det räcker tyvärr. Hade ju varit bra, men nej, jag har svårt att se det. Så har vi någon fiende här eller? Jajamän. Alltså, jag funderar lite. Kan man snipa de här liksom härifrån? Nej, de. Oopsie daisy. Jag var inte helt säker på om liksom om pilarna faktiskt gick oändligt eller inte liksom. Det är lite oklart, men det verkar som att de ändå de sänker sig ner lite grann liksom. Vi kanske kan så. Åh, vilken snipe. Det där är vackert ju. Ska vi försöka oss på en snipe på honom också kanske här uppe. Här uppe från borde man. En till. Vad händer? Var kom han ifrån? Ja, men så ja. Ja, de var här från början, eller? Kom hit med dig. Soppa, så. Nu ska vi se, nu tar vi honom också. Boom. Och kanske även dig. Sådär, ja. Det borde vara allihopa, kan jag tycka. Det är svårt att se att det finns någon här uppe. Nej då. Vi sticker uppåt. Jag hade inte full stamina, men Link är ju. Ja, han har bra kondition. Så där, oh. Här har vi lite company. Kom då. Så ja, boom, easy shit on. Så. Så ja. Oj oj oj. Här det går ju suveränt detta. Ah, en till sån här. De är ju inte jätteroliga de här. Kan man typ göra så här istället? Jag vet inte. Här den sprängdes där nere. Vi får väl helt enkelt han har en sån med. Vad gör jag? Men det går ju liksom inte. Jag kan ju inte skydda mig på något sätt. Ja, det är skölden i så fall. Ja, så kan man göra. Det var smart. Kom igen. Ja, där kunde jag liksom inte göra någonting riktigt. Vänta, har han ont? Eller vad händer? Jag tror inte det, va? Kom då. Ah! Danger? Ja, jo, jag märker det. Kom igen då. Ah. Kom igen. Ah. Slå då. Kom igen. Åh, där fick vi honom. Kom igen. Så ja.
Nu måste vi bara akta oss. Så ja, nej, men kom igen. Ja, ja. Nu verkar faran vara över i alla fall, så vi sticker vidare. Vi borde väl snart få upp, eller? Kan jag tycka. Vi har ändå kommit en bra bit. Åh, oh, nej, fel item. Pil. Så. Get wrecked. Ja, men jag skojar, är det fler här borta? Så då. Då ska vi se vad vi kan hitta på med dig. Kom igen då. Nej. Det där var bara dumt. Åh, oh, shit, han slog. Kom igen. Men ska du hitta på något eller? Typ slå, kanske? Jajamän. Kom igen. Han dog inte, men kom igen, slå då. Jag kan inte slå, jag har ingen stämmer. Mm. Ja, det där blev ju lite dumt, kanske. Ja, jag är upp igen, Link. Upp igen. Vi kör. Kom igen. Så ja. Och där är han död. Härligt. Jaha, oh, där har vi en till. Kom igen. Oj, oj, oj. Där fick han. Den lilla rackan. Jaha, finns det något här eller? Inte riktigt. Vi går bara vidare. Nu är vi faktiskt uppe vid själva, ja, Volcano Summit. Eller ja, inte än, men nu är vi det. Så. Så nu kanske vi kan, ja, kanske borde ta hand om de här först så vi inte åker på någon olycka. Så. Smidigt. Så va? Det behöver vi ju här borta egentligen. Vi borde väl bara kunna, ja, men skojar du eller? Vi har såna här Lisalfos här borta. Det var ju inte så roligt kanske, men ja, ja. Kom igen. Så ja. Vad ska vi ta på? Ja, men kom igen. De är inte så himla roliga de här alltså. Så ja. Och en tail. En till. Får man alltid såna eller? Jag vet inte. Kanske. Jag tycker vi borde ta hand om de här faktiskt. Vi skjuter dem. Boom. Och boom. Så vi slipper, ja, fundera på dem liksom. Nu var det väl, ja, själva bäsinen skulle vi lägga här uppe för mig. Om jag inte helt fel. Mm, jo, men så är det väl. Alltså, vi behövde ju vatten med. Det är något som inte stämmer alltså. Ja, vi går ner hit så får vi se. Den här gården kanske kan säga någonting. You want me to pour the water on this? No problem. Jaha, vänta. Finns det vatten i den? Ja, det är klart det gör. Den är ju tung av en anledning. Ja. Där var jag ganska dum faktiskt. Men det är klart det är vatten i den. Annars hade vi ju inte gått hit kanske. Ja, ja, nu har vi den i alla fall. Did you see that, Mr. Svee? If there's anything else I can do to be of assistance, zrt, just call me. Anytime, zrt. Okidoki. Då vet vi. The flames blocking your path have been fully extinguished. I recommend proceeding ahead. Yeah. Men jag tror faktiskt att det är dags att avsluta nu, så tack så mycket för att ni kollat. I nästa avsnitt så ska vi väl gå in här då. Har du något att säga förresten? You are something else, bud. There is nothing you cannot do. You go ahead in. You have earned the right to blaze this trail. Tack, tack. Men ja, vi ska alltså in här i, jag tror att det är Fire Temple som det heter. Kan ha fel. Men det märker vi i nästa avsnitt i alla fall. Så om ni gillar videon så ber ni en like. Så ses vi i nästa avsnitt. Så ja, hej då.